Snake! Tjena som alla satirers och välkommen tillbaka till Mindplex Arcade. Det är något vi inte har kört på länge. Ja, vi har inte kört så mycket alls på länge på min kanal. Och jag ber om ursäkt för det. Jag ska... jag säger det här för ofta känner jag. Jag måste verkligen börja vara mer aktiv på YouTube. Jag känner mig så elak att jag inte lägger upp videos. Men jag ska försöka lägga upp en video om dagen. Så mycket jag kan i alla fall. Jag ska lägga ut så mycket jag kan. Så när jag har tid ska jag spela in så mycket videos jag kan, så ska jag sätta dem på planerad så ni kommer få en video. I alla fall nästan varje dag. Så ja, och vi har precis nått 2000 subs, vilket är helt sjukt för mig. Min 2000 subs video kommer komma ut snart efter den här. För att jag måste först, en grej som måste fixas innan jag kan lägga ut den. För det kommer vara flera olika specialer som ni kan se fram emot. Jag bara tackar så otroligt mycket för 2000 subs. Jag kommer ha en video där jag tackar, men jag bara tackar så grymt mycket för 2000 subs. Det betyder otroligt mycket för mig. Meet the cow! Go! Hug assassin! Och jag fick mjölk! Vad ska man göra nu då? Man ska dricka det. Aha, okej. Okay. Då får man poäng. Ge mig din mjölk! Hugo, jag vill ha din mjölk! Spring inte. Bitch. Oh, jävlar. Det är elak ko! Sluta! Man kan mjölka dem här också, men då är det inget svårt. Det är bara att stå och spamma och dricka från dem. Eller? Vad är det för svårt med det här? Det förstår jag inte. Ser du, jag kom tre bara. Okej. Lite stört. Supersplave! Vänta. Aha. Okej, jag kör superbil. Det är så här. Inte det här som är typ så här omöjligt. Du ska dö! Spring inte här, det är mitt land. Ditt fritt land. Eller vänta, är vi i Sverige? Jag tror inte det. Kanske är det i himlen. Det är säkert inte ett land. Så det är inte fritt! Alla ska dö! Jag kommer. Oh shit, jag hoppar om nu. Nej men jag tar ju ner mig. Fan. Dragon! Du är draken, kom då. Kom då, du fetto. Jag kan flyga. Så vanligt. Oh shit, lag. Hör du du? Jag är den enda som kan flyga här, inte du. Försök inte. Alla försöker vara mig hela tiden. Jag är trött på det. Muckar du eller? Jag kommer! Där. Pojk, spring inte! Vad fan, så jävla feg. Jag springer iväg hela tiden. Du, jag kommer! Jävla fega drakar. Kom då. Ni vågar inte, ni åker förbi mig. One Quiber! Ni vet alla hur grym jag är på det här. Fuck yeah! No. Mina hacks tog slut. Ner! Så ja, och så. Wow! Simma. Så fekt och simma. Han fick killen så jag hade ingen pil. Det var inte konstigt. Miss, du suger. Du är dålig. Dålig är du. Men spring inte som en jävla feg apa. Du kommer dö. Strafe. Strafe, babe. Eller som jag brukar säga, cave life. So close. That's so far. Spring då. Att de alltid ska fucking hoppa när jag skjuter. Hoppa inte! Okej. Hur siktar vet jag nästa gång också. Spardush! Fuck yeah. Spardush! Ja. Du har svärd, din lilla. Jag undrar varför det inte har kommit SG på länge, så är det för att jag suger på PvP. Jag vet inte varför jag ber om SG än, så jag kommer fortsätta med det helt klart, men jag kommer aldrig bli bra på det.
ganska suger lite allt. Däremot bra, eller ja, inte bra, jag är rätt okej på pilbågen, men ja, inte så ofta man får en pil. Okej, jag tar tillbaka till det, jag är inte ens i närheten av okej. Kom då pojkar. Jag är inte rädd för er. Det var ni som är rädd för gamla Alf. Åh, ett halvt HP. Jag tog han! Nice. Wow. Wow. Fekt. Eller som jag brukar säga. Fekt. Dö. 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 Mm. Oh. Här är snö. Är det farligt? Nej. Gotcha, bitch. Jag skulle få någonting i de här kistan, typ så här power-ups eller någonting. Det skulle vara kul. Så missar du på det där skottet! Okej. Ta det lugnt, Hugo. Du ligger... Jag vet inte ens jag kan inte ens se var jag ligger. Jag ligger typ 7. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Ja, tack så grymt mycket för 2000 subs. Det är verkligen helt otroligt att vi har kommit så långt. Och ja, glöm inte att lämna en like och kommentera ifall ni vill ha mer av sånt här. Eller kommentera vilka serier ni vill att jag ska köra mer på. Så får ni ha det så bra och hejdå.